Äntligen är det dags för trippeltravet på Axvalla. Vi är laddade till tänderna. Kylväskorna är packade. Så häng med. Nu åker vi. Ja, vi har med oss Manfred också. Ni får nöja er med stillbild på hans vackra nuna denna vecka, då han hade lite problem att få in kameran, men huvudsaken är att vi får höra din vackra stämma, så välkommen. Ja, tack. Lite semester här, så att ja. Vi lovar, det är det som är anledningen. Nej, men jag ser precis. Ja, jag ser för sliten ut. Nej, fel dator helt enkelt. Jag sitter på Hunnebo strand där från laptopen. Mm. Ja, trippeltravet är här som sagt. Vi hade ju en liten tävling förra veckan. Det var ju ingen som lyckades pricka in och vinna det där i kommentarerna. Men vi har lottat ut 4 biljetter här, och det är då följande nicknames. Det är @ Stefan Johansson / V1N, @ Kjell Yxel 9133, Hanna Nilsson / ZH1PH och Anneli Stensson 5498. Grattis, ni har vunnit varsin entré till valfri V75-dag under sommartravet. Hör av er till mig på per@tra.se vilken bana och dag som ni vill ha eran biljett, så löser vi det. I övrigt då, Daniel, ska du ner till Axvalla? Inte den här gången tyvärr. Det blir... Nej. En resa till Gotland istället. Ja, du åker förbi och åker till Gotland. Ja. Men jag och Manfred ska dit. Jajamän, och även Lönnius. Och Lönnius kommer att göra... Ja, även Lönnius. Han kommer göra det skrivna materialet till lördagen. Han kommer även göra extra skrivet material till fredagens GS75-omgång som de kör klockan... Ja, är det 19.20 eller 19.30? Någonting sånt var på fredag. Mm. Så det kommer bli fullt med trav hela helgen. Sen ska undertecknad också ha lite semester. Så att ja, egentligen så lite minisemester efter den här podden då, kan vi säga. Och så full semester från den måndag då. Men vi ska väl inte hålla er på halster så mycket längre. Utan vi gör väl så att vi kastar oss in i första avdelningen. Och det är då ett diamantstorförsök, och vi har en ganska så övertygande favorit här i nummer 4, Dilva Jet från Alessandro Gocciadoro. Ja, precis. Och under 50% när vi snackar här, var 46,5% ungefär. Och det är ju på tok för lågt på den här. Det här loppet kunde ju verkligen ha varit en spårtrappa, och då hade ju kanske hästar som Golden Rain och Jonas Rose haft lite bättre chans. Men nu när de startar sida sida med en häst med över miljonen, och som Alessandro Gocciadoro håller väldigt högt, då är vi inne på att det här är en jättestark favorit, och att han kör nog henne till spets här. Och skulle det vara så att man väljer att svara med Golden Rain, eller man kommer förbi allihop med Jonas Rose och väljer att svara med den, så tror jag han knäcker vilken som av dem från dödens, va. Och jag tycker att det är en jättestark spik att inleda omgången med, och den kommer kanske gå upp några procent till, eller? Ja, det är väl känslan. Alltså, den här är jättebra. Bara kolla bara loppet sist. Han skyllde lite på banan och galoppen berodde på. Men alltså, upphämtningen var ju enorm. Alltså, det var rejält mycket han tappade i starten där. Och sen ställde han på i Gocciadoro-stil i tredje spår och var ju med dem på mållinjen nästan. Så att, det här känns som en riktigt, riktigt bra spik. Och att han håller den högt är väl lindrigt. Vad hade han inte skrivit? Det var bästa stoet, eller vad har han skrivit? Ja,
Europas bästa sto. Ja, han trodde det kunde vara det, och han har ju trots allt, han tränar ju trots allt ett par rätt så bra till där i både Celias och vad heter hon, Swede AMG, och det är ju ganska bra ston också, så han har ju lite att jämföra med. Det jag kan tycka, alltså, det är väl det där med när de kommer från en galopp, normalt sett så tycker man de har ju alltid ursäkter, men här kan jag någonstans köpa det ändå, för den här brukar ju inte galoppera. Nu jinxar väl jag sönder. men det är ändå alltså jag förstår ju att han kallar det för olycksfall i arbetet, för att det är ju inte någonting som har förekommit så ofta tidigare, så att och den var ju snabb ut innan galoppen kom, så att att den ska vara med långt framme. För mig kommer det nog handla mer om vart procenten landar, för stiger den över 60 någonstans där, då kommer från en galopp och så över 60, då nej precis, jo men det är ju hela tiden det att man får väga in vart spelvärdet ligger, och grejen är ju att om det är trots allt ett fullt fält här och ja, men folk har de hästarna de gillar så att säga, och det drar en del sträck på en sån som Jonas Rose som varit bra va, men i lite enklare mot lite liksom inte mot en häst av den här klassen. Galoppen som sagt, man kör rätt fort in mot svängen, och han menar på att det var lite löst i banan, och så flyttar han ju ner den i spåren från fjärde spår där ner mot andra spår in i svängen i full fart, och då kommer galoppen. Precis som du sa, kan köpa det också, att det, nu vet han det också, Axvalla har bra underlag och alltihop, så att jag tror att det här är en riktigt, riktigt bra chans. Vi sa ju det att ska man gardera den här favoriten, så är det ju, då får man ju spekulera i att den bara kommer bort helt enkelt, att den galopperar bort sig eller någonting, och ta löpningsförhållandet därefter. Och då var vi lite inne på att kanske 3 Golden Rain skulle kunna få spets. Då är ju den lite intressant till 3% då, om man nu vill gardera. Vi hade en spaning där, jag och Daniel, om ett Honey Dung Girl som har galopperat ett par gånger bakom bilen nu. Nu kan han nog ta det lite lugnare, för nu behöver han inte hetsa för någon spetskörning här. Och så kör Torbjörn Simberg själv, vilket vi tycker bara är positivt av. För vi pratar om topp 5, jag och Dan är på Honey Dung Girl, att han kan få ryggledaren eller tredje inner, lite beroende på hur starten går här. Och med tanke på att Gocciadore går ut och säger att han tror att hästen ska gå en bra tid, så känns det som att han kommer dra isär fältet i sista sväng där, och då kan nog en topp 5 placering vara inom räckhåll för Honey Dung Girl, även om det är stentufft emot. En annan som ändå är rätt snabb ut här är ju Timo Nurmos Southwind Boko. Nu är det ju lite, vad heter det, comeback på den här, men vi såg några av hans hästar som gjorde comeback här under onsdagen, och det var ganska bra tryck i mycket från hans stall nu, så att där börjar han plocka ut lite mer ur hästarna här och sätta dem i form här till nu i sommar här och sensommar, när alla de här lite mer penningstinna loppen kommer för unghästarna då. Men det här är ju en fin mär som har tjänat sin miljon, och ja, men de står riktigt bra till där framme när vi har det normala, som sagt, med ett sånt här lopp är att det hade varit en spårtrappa, och då hade ju hästar som Southwind Boko och Dilva Jet hamnat betydligt sämre till från start. Nu står de ju väldigt bra till där. Ja, det är ju som du, alltså just det här med Nurmos också, de behöver inte ett lopp i kroppen. Alltså han ställer dem som i ordning, i tävlingsmässigt skick direkt. Oftast. Ja, det är väl de som drar de här sträck som är intressantast, 2, 3, 5 och eventuellt kanske från bakspår och 9 Srava CD som står väldigt bra inne i loppet. Och så får heta Erik Adelsson upp.
Ja, jag tycker att även 6 Quantity of Time som är liksom 5 år i år och kommer från unghästsäsongerna visar faktiskt att den kommer att duga i den här typen av lopp. Den gick ju väldigt bra mot Swede AMG sist, var 2 bakom den då, va? Då gick den väl till och med utvändigt om jag inte minns fel, va? Mm. 12 Viteria drar också lite sträck, men det blir väl svårt oavsett om favoriten galopperar eller inte och vinna över kort distans från sport 12, det tror jag. Ja, alltså 4-årigt stå, alltså den känns som att den inte är lika hård som de här som står där fram, som är 8 år äldre. Nej, precis. Men om vi kollar också på sådana som varit ute i lite matchats mot kulltoppar liksom som unghäst, så är det ju även den här 7 Jade Sisu som liksom inte har gått barfota speciellt många gånger, bara något tillfälle där och då var den 2 under elitloppshelgen här, var på en fin tid och från bakspår. Hon duger väl också, men känns lite bortlottad att den hamnar så långt ut på vingen, men henne kan man ju hålla lite koll på när hon möter lämpligare motstånd då. Mm. Ja, vi börjar med att spika Alessandro Gocciadoro och 4 Dilva Jatt i alla fall, och så hoppar vi till andra avdelningen då, och då är vi framme vid klass 2-försök. Här har vi en av omgångens största favoriter på förhand i nummer 4 Sabasi och Magnus A. Ljuse och Hacka. Hacka pangas. Jag trodde ni skulle ha snabba att fylla i den. Veiko Hacka Pangas. Från toppspår och nu är vi nere i lägsta klassen. Det är klass 2 kort distans här på Axvall. Det är klart att det finns väl chans att den här blir släppt till spets. Och då ska den väl bli svårslagen. Men det finns ett par startsnabba till i loppet. Och jag är inne på att 6 My Star Is Born ska kunna öppna. Den har ju faktiskt visat att den kan öppna bra. Men att den ska kunna öppna lite ännu bättre nu när man får första gången bike, och det är dessutom barfota runt om som den var bra på i 3 starter så, va? Vi har ju en häst från innerspår här som många säkert kommer ihåg från dagens dubbelloppet där förra veckan när han rusade 50 meter före alla andra i sitt lopp och höll undan knappt före favoriten med kaffe och champagne eller vad den heter. Skulle ju kunna bli något liknande den här gången, att hon inte lyckas liksom hålla i att Sabasi kommer inte förbi helt enkelt, men då kan den ju få ett lämpligt lopp i rygg på den ändå om den drar, alltså att det blir lite som att köra i spetsen då. Ja, fast jag tycker att den fick upp farten lite mer efter en bit där när man fortsatte att köra på den. Just, jag tycker inte den ser så riktigt explosiv ut precis första biten bakom bilen, utan jag är lite inne på att de med spåren bit ut ska kunna komma förbi den här. Både 4, 5, 6 kan ju öppna snabbt, va? Så är det ju, men jag tänker mer bara att hon kommer ju ladda det hon går, för att hon vill ju köra i ledning. Jag vet, hon brukar till och med anmäla den hästen med spårförbehåll, så att hon vill ju komma till spets, och då menar jag att skulle hon liksom lyckas hålla fötterna före genom kurvan med någon solfjädereffekt av något slag, så då kommer det nog gå undan, menar jag. Då tror jag inte att, utan det är ju om de kommer förbi han de första 100-150 metrarna. Annars så tror jag att hon kommer köra på i rätt så bra tempo där fram, och då skulle det kunna skrälla. Jag tycker det är lite svårt att bedöma. Alltså, om du tittar på senaste starten så ser det ut som att de följer bilen. Men samtidigt är ju chanslös på att ta ledningen initialt, men det är inte att hon riktigt satsar på samma sätt, utan hon tittar ner, ser att Johan Untersteiner med sin tar ledningen, och sen i ett andra läge kör hon till. Så att men hon säger det själv att han är inte så explosiv i de första stegen, men riktigt vass efter 50 meter. Så att, Det är lite ovisst, det som Manfred säger. Det kan vara att hon blir överflyglad, och samtidigt
Ser hon att hon får ryggledan på favoriten här, så tror jag ju att då kanske hon försöker hålla in hästen för att få ryggledan, för att inte ödsla de där krafterna då. Mm. Så att, men det låter ju lite på, det är lite ovisst menar jag. Ja. Min känsla i det här loppet är att ettan kommer ju verkligen vill, alltså, speciellt om hon vill ha de här framspåren och vann sist. Jag tror hon verkligen kommer göra allt för att köra ledningen. Det kommer bli en stökig inledning. Emilia Leo brukar inte tveka och ladda, och det tror jag hon kommer göra hjärnet nu med sexan. Ja. Med barfota runt om. Så det kommer bli en halvstökig, och Mad måste ju ändå med fyran köra framåt och leta, så att det kommer kosta på inledningen här. Ja, det kan det absolut göra. Man får första gången ryktussa på fyra Sabasi, och det är väl klart att det är intressant, men på en riktigt stor favorit så har vi ändå sett att en del hästar, de kan istället tveka när man rycker det där första gången och så. Så att just sådana typer av ändringar är ju oftast lite mer intresserade eller intressanta på en något lägre sträcka, då man har liksom en som är andra eller skräll liksom, eller lite lägre sträcka. Är det på en 60-procentare så vill man ju kanske att det ska vara lite, ja, men då ska man veta vad man får lite mer. Ja, men jag menar också, både ettan och fyran är ju ston också. De kan ju verkligen vara uppåt och neråt i prestationerna. Ja, absolut. Ja, och så möter hingstar av alla. Nu är ju lägre klasserna, har vi tjatat om det tidigare, att det spelar inte lika stor roll. Men, men 60% på fyran, det är alldeles för mycket. Ja, jag hoppas sexan spetsar och kör i ledningen, och då tror jag att det är en bra chans. Skulle ha bra chans från ryggledaren också. Det är ett långt upplopp, och i lägsta klassen är det större chans att det spricker upp lite, va? Men om det nu blir den här körningen att ett kan försöka svara dem lite och både 4, 5, 6 kör, ja, men då kommer ju fler in i matchen, och vi sträckar ett par hästar där från bakspår också, va? Ja, jag har vurmat ju framförallt för nummer 10, YouTube-klass, som Marcus B. Svedberg kör. Jag tycker verkligen om den här hästen, och nu på slutet har den fått gjort två starter i år. Där första, jag vet inte, det stämde väl inte riktigt, men framförallt nu sist så såg det mycket, mycket bättre ut när den var tvåa på Halmstad för, ja, vad är det, 12 dagar sedan. Ja, precis. Det blir mycket bättre med täta starter nu. Mellan de här två starterna var den faktiskt struken. Så att med det förra loppet i kroppen ska den gå framåt ytterligare, va? Och, ja. Nej, men det här är nog en ganska bra häst, va, för lägsta klassen. Ja, jag menar, den har ju varit med i årgångsloppet. Det var väl med i... Var det? Jo, men det var någon E3-final, va? Mm. Man gick för förra året, va? Och precis, så den har varit ute och mött lite kulltoppar sådär, så att 3% är ju fruktansvärt lågt på den, och jätteintressant. Jag tycker också 9 He's From Heaven har intressant läge också då, va? Om nu man spekulerar att A Horse With No Name lägger iväg ordentligt efter en bit och kan hålla ut allihop och springer undan där framme, då kanske 9 He's From Heaven kan komma igenom jättebra här, och här får man ju, precis som på 10:an, och får man första gången bike då, va? Nu var det ett lite enklare lopp på Visby såklart, och det var lång distans och så, men den här har gjorde bra lopp på kort distans med på i, vad heter det, här tidigt i somras. Man ser ju det när en sån här som Sabasi drar nästan 60%, och så det blir ju inte så många procent kvar till övriga 11 ekipage, och ändå drar A Horse With No Name nästan 13%, och jag tycker att det är ju mycket tuffare emot nu än vad det var senast, så att jag tycker det är lite konstig andrahandsfavorit i loppet faktiskt. Ja, absolut. Men jag har sträckat 4 hästar här till att börja med, och vi ratar ettan lite på att tuffare emot och så vidare. Så att, men det finns chans att sträcka många fler här, och liksom, det är många som har bra chans. Men 11 Amazing Haze var ute på hårt betrodd där på Halmstad här under vad heter det, sprintermästarhelgen. Där får man på biken igen, det var voltstart
pist. Nu, det är klart. Och sen 8 Capo Face är väl ganska intressant med om man ska gardera vidare till 3%. Där det kanske blir barfota runt om för första gången. Jo, men det är anmält så, men nu vet man ju med det stallet så att det kan bli lite vad som. Men det är en fin Bold Eagle avkomma va, så som verkligen borde duga bra i lägsta klassen. Vi pratade om att 5 Spirit of Love också är startsnabb. Där får man också på bike efter ett voltstartslopp förra starten då va. 3 9 points winner kan vi väl bara nämna något om också. Samma där, att den var ute i volt sist så att man får tillbaks biken nu. Och den här gör det bra mest hela tiden, men det är väl lite för kort distans är tränaren inne på. Den har faktiskt inte vunnit på 18 starter. Nej, men den har mött ganska matchats ganska tuffa lopp och varit 3-4-5 liksom. Men nu är det vinstsignaler så vi börjar utsträcka 4-6-9-10. Och så hoppar vi till tredje avdelningen då. 2 kortlopp och nu har vi ett lopp över 2640 meter. Som brukligt när Axvalla har gulddivisionen på Storchampionatshelgen så brukar det vara 2640. Och i år är det nummer 12, Missile Hill, som drar mest sträck trots spårtopp. Ja, precis. Och den här har ju startat på här hela våren där egentligen, eller vintern och våren, och var ju nere i Frankrike i vintras och så där en sväng utan att få någon vidare utdelning så sätt. Man var ändå trea på Vincennes där i ett lopp i januari, och sen har den ju varit liksom många av Redéns hästar fått en höjd form här på slutet och den här, men den här var ju en av få som gick bra hela maj och så va, och vann ju både försök och final i Sweden Cup, så att det är klart att det här är en häst som är precis snäppet under yttersta eliten så att säga, att man matchar den så, och det var bra hästar den slog i Sweden Cup som sagt, och då var det bakifrån liksom. Nu blir det ju jättetufft med spår 12 bilstart med fullt fält, men den ska väl ändå vara den hästen som är bäst här egentligen va? Ja, nu håller jag med. Jag tycker det är såklart första häst, speciellt när det känns som... Jag har lite feeling på att det blir nog en hyfsad rask inledning i det här loppet. Jag menar, Bertheim vill nog försvara sitt innerspår. Kanske inte just köra i ledningen nödvändigtvis, men kommer nog ändå göra allt. För den är ju ganska ojämnt startsnabb, har väl hjälpt som sagt. Den är snabb om den vill, har väl sagt. Och Extreme nummer 5 är ju jättesnabb också, där ju ladda utifrån. Och sen kommer väl Weston komma med nummer 6, Working Class Hero. Vill vi gärna framåt, antar jag. Så att det känns som att det kommer ändå ladda på lite grann. Och är han lite på det igen när de har kört färdigt efter några hundra meter, då kan de få en väldigt billig dödens, eller eventuellt kanske få överta i ledningen om de har kört lite väl mycket. Ja, och sen är det klart att han har gjort väldigt bra lopp på kort distans, men den här har de ändå försökt att starta några gånger på lite längre distanser och var ju faktiskt ute i största långloppet som finns då, var på Vincennes Prix de Paris. Nu var han ju inte speciellt hårt spelad och blev väl oplacerad så sett, men det säger ju ändå en del om att man tror att det funkar bra på längre distanser. Den gick väldigt fort sist, men då var det väl mycket svårt att ta något på de två där framme på Halmstad sist, som är en utpräglad spetsbana, och den här kördes bara till slut då, va? Så att det såg väl ut att vara fortsatt formintryck sist också, så att, nej, men det kan väl vara första hästen trots spår 12. Det är inte lätt att vinna guld från det läget med bil. Nej, men det är inte lätt att vinna från spår 8 kort distans heller, som han hade senast. Hade han gått med i anfallet där, jag vet inte varför han trodde att han inte skulle orka det, men då
då hade han ju vunnit det här loppet pissenkelt. Så att, sen kanske det bara var en ledig matchning emot det här loppet. För det ligger väl en biljett i botten va, i det här loppet, eller hur var det? Ja, till Åby World Grand Prix då va, det här loppet med många miljoner i prispengar, och då vill man nog köra lite för att komma med där, så att man ska inte stirra sig blind på att det är en lite sämre prispeng i det här. Det är ganska viktigt att vinna loppet, för då får man som sagt vara med på Åby, det storloppet va, och kan man ta liksom matlapp där så kan det bli bra pengar liksom, en 50-30 plats. Ja, men det är det jag menar, som förra loppet kanske de planen var, ja vi fick spår 8, vi tar det lugnt och så kör vi till slut, utan alltså vad fan inte. Ja, det gjorde han ju verkligen också. Men jag menar, när det är 600 kvar och jag kommer inte ihåg om det var Phoenix Photo som gick ut där som man inte tog rygg på eller vilket man det var, men alltså mitt största problem med det här loppet är att det är Flemings bästa chans i omgången med Fem Extreme, för han vinner ju alltid ett lopp varje lördag på Supermatt helgen. Och när det här då är bästa chansen för honom så blir det lite, annars så tror jag bara han blåser runt om han missar lill. Kör han bara i tid över Axelas långa upplopp så tror jag han blåser till dem. Ja. Ja, nej, men det är ju det att vi vet ju inte riktigt hur det är med formen på Fem Extreme. Hade man vetat att den var bra form så är det klart att det kunde ha varit något att gå på här med spetsläge och alltihop på bara 11%. Vi ska säga att den var ju faktiskt, när Goop körde galopp med den i Oslo Grand Prix, då var den faktiskt spelad till 10 gånger pengarna mot hästar som Joviality och Kentucky River banderas bi där, så att säga. Så att ja, alltså innan den här hästen blev skadad för var det 2 år sedan så var det var ju en sjukt bra häst. Ja, men det känns ändå som att man har hittat tillbaks hyggligt. Det går en 10-tid på Lunden där var när den var hårt, var stor favorit mot Four Guys Dream till exempel. Och, ja, men jag tror att ifrån spets kan den nog försvara sig bra här och... Ja, lite intressant ändå till bara 11%. Andra betrodda där framme är ju ett Bear Time som var en märkligt besvikelse sist i ledningen. Borde ju ha varit någon placering längre fram kan man tycka på Årgäng när den gick i spets. Men det är klart, det gick rätt så fort ändå. Nu kanske man kan sikta på att sitta i ryggledaren på Extreme då till exempel. Ja, jag vet, alltså, för mig Bear Time vinner lopp när han får som det här drag, loppet i draget, inte när han öppnar hjärnet och går till ledningen. Men här kanske han kan få verkligen. Ja, kan det faktiskt bli. Alltså, jag håller med, det var ju ett litet stepp ner om man så säger, hästar. Precis, men nu, å andra sidan så blir det ju dubbla procenten när man hade 8% sist när det var färdigsträckat och här är det 16% den här gången, så att men det är ju chansartat från ryggledaren såklart, men spricker det upp och sådär så, nej men då finns ju chansen. Working Class Hero 6:an har vi ju snackat om i silver där va, i både försök och final där på slutet, men innan det gjorde han ju en bra insats där i vad heter det, Harper Hanovers lopp där den såg ut att gå mot en bra placering, riktigt bra framskjuten placering i det första försöket så att säga, det som blåstes av och så kördes loppet om och då blev han väl trött till slut va, och det var väl ursäktat när han sprungit 6 kilometer där plus värmningar och värmningsvarven och allting va, så att det blev många kilometer på samma dag där. Ja, jag tycker det är ett jättesvårt lopp. Jag hade lika gärna kunnat gå på 12, men samtidigt så har jag hittat en liten skräll här som jag gillar i nummer 9 SIP till endast 3%. Jag tycker Redén håller den här ganska högt och jag tyckte den var helt okej i Boden, eller jag tyckte den var riktigt bra i Boden. Han satt tredje invändigt, valde att gå ut i döden, så han gick väl i döden nästan ett varv och ändå han var ju sexa i mål, han var inte avhängd direkt. Sprang in över medel och ju riktigt bra gjort Örebro International också, så att verkligen bra där i Örebro, ja, för då var det bara High on Pepper som slog honom där, så att det var bra. Jag tycker den är superintressant med lite smygläge.
Man ska komma ihåg det med Bertram också, att det var ju ändå bara två månader sedan han var strålande bra i Paralympiatravet där bakom. Och då fick han ju lite smygresa, så att efter att ha exploderat här på Momarken. Så att det kanske passar bättre att gå med på innerspår i rygg på Extreme till exempel. Men, ja, absolut. Ja. Och sen har vi... Det kan ju gynna SIP också då, om kan ju få tredje inne kanske då, om han har tur. Ja, absolut. Han kan följa ryggen där på Bertram, och skulle Jeppsson vilja köra i spets med Bertram så kanske han kan hålla upp dem så startsnabb som han har varit där, och framförallt då på barfotan då sist och det. Men det är ju det att han kanske vill släppa. Men oavsett så kan ju SIP komma igenom väldigt bra där nere. 10 Oracle Tile tar vi med som ett skrällsträck också, va? 6%. Mm. Och här får vi ju ett ruggigt kusk plus, va? Den här var ju ute i Frankrike i vintras och ja, men den har ju liksom... Han slog ett och annat. Han slog ett och annat där loppet han vann. Han var dessutom liksom ganska så, man får väl säga ganska så hårt spelad 11 gånger pengarna när han mötte San Moteur, Ampia med SM, Husard Landré, Huckleberry. Liksom det var bra hästar i det loppet. I Prix de Bretagne, ett av de där vad kallar de B-loppen där som det var ett riktigt bra lopp den var ute i då, och stod i 10 gånger pengarna nu, och sen så som sagt som du sa så slog på en gän, så slog han riktigt bra hästar, men han vann till 4,90. Nu är det liksom 6% och man får ändå med upp liksom, man har ju fått två lopp i kroppen och ska närma sig formen här, så att det är väl jätteintressant, va? Mm. 11 Danger Bee drar också rätt mycket sträck, men den ratar vi inledningsvis. Ja, vi tyckte väl att han hade lite tur. Han körde ju på väntan här i ryggar sist och kunde skicka ner invändigt och slog av Demon på målfoto där. Var väldigt hårt betrodd då, men var väl inte så att det slog gnister om den gången. Så att från det här läget så tycker vi verkligen 15% är i överkant. Vi ser också att den har lite mer andra platser än vinster, och det kanske inte är någon tillfällighet. Ja, men han kommer ju sitta kvar med den här mest troligt. Så att, alltså, jag tror inte han kommer göra något tidigt initiativ, så det kommer bli väldigt långt fram. Och jag menar, sitter det både 11 och 12 kvar där bak, så tror jag 12-an slår 11-an alla dagar i veckan. Mm. Ja, det borde han göra. Mm. Oracle Tile kan nog komma igenom rätt så bra den med, för Åke Lindblom brukar ju inte... Han brukar ju kasta iväg den här Power Dock också ifrån start, så att... Ja, Manfred på sitt system här inleder med 6 streck då, vara 5 lyxstreck. Som man inte vill spika Missile Hill, men det blir i alla fall hästarna 1, 5, 6, 9, 10, 12 då. Så hoppar vi till fjärde avdelningen. Och då är vi framme vid just spårtrappan som vi nämnde senast. Det är ett läningslopp över 2140 meter. Bilstart och favorit nummer 5, Cameron och William Ekberg. Ja, och det hänger väl lite på vart den hamnar i sträcken, om det är ett bra sträck eller ett inte så bra sträck. Nu ligger den på dryga 30%, och då det är väl ganska okej från det här läget och så vidare att man kan köra sig framåt mot spets. Vi har ju i vissa lägen har vi tyckt att han har varit för hårt sträckad, och i vissa lägen att han har varit lite bortglömd nu då på slutet istället. Så att... lite svårt vilket ben man ska stå på är, men jag tycker väl att det är väl vettigt att den har blivit favorit, och den ska vara ganska knapp favorit i så fall. Ja, det är som, jag menar, vi satt och surrade om hur den gick i finalen lite grann, att den det var lite svårbedömt när på upploppet om man höll på att snubbla över eller någonting, för det gick inte så där superbra trots invändig löp, men samtidigt som utan tre hästar som är sjukt bra. Alltså det är så svårt att ta bort någonting från den prestationen, och gången innan på Valla där så
då var det ju faktiskt helt okej. Okay. Alltså det var det ju också, i och med att den inte är jättesnabb så fastnar ju som invändigt med på lucka och går ganska bra på upploppet i en snabb avslutning. Så att, ja, jag tycker det är jättesvårt bedömt favorit. Jag tycker kanske att den ska, ja, den ska väl ligga där i kring, men jag tycker det, jag tycker det är lite i överkant på 33% faktiskt. Ja, vad man kan säga är ju med den här spårtrappan är att det skiljer väldigt lite på pengarna från ända från de här spår 2 då på 560 000 upp till spår 10-11 liksom 670. Det är en 100 000 i skillnad där bara. Sen har vi spår 1 och 484 000. Det, grejen på den är att Nyras Lars är som har minst pengar är ju att jag brukar ju gilla att rata de här från spår 1 i spårtrapporna, att det är väldigt mycket mindre chans att de vinner än i normala lopp då, så att säga, men just den här gången tycker jag att det är en häst som är under utveckling verkligen. Nu är det väldigt mycket andra, tredje, fjärde platser på slutet då, eller hela året egentligen, men den kan absolut slå till och den vann ju 4 på 11 i fjol, så att det är inte det att den är helt skalllös på något sätt. Det har ju varit ett fåtal starter med bike på den två gånger bara här, och jag tycker att det är jätteintressant med en så bra kusk som Malte Handfast som verkligen är på up and coming här, så att säga. Fina Malte. Ja, ja, startsnabb med, och Malte är tillbaks på hemmaplan här, det var ju här han gick sina utbildningar och grejer, va? Ja, vad, om vi tittar lite längre bak då på startspåren här, vad gillar vi då? Ja, alltså hade jag fått välja en första häst egentligen, bara så här rakt på rakan, men nu, det är ju nummer 12 Natural Mind, men samtidigt, det är sport 12, alltså det är fan tufft att vinna därifrån. Det är också Jörgen Westholm. Ja, det är också Jörgen Westholm. Jag gillar verkligen den hästen, den är riktigt, riktigt rejäl och tål att gå en repa i spåren, men det är ju det där med, de får inte hamna allt för långt bak, för det spelar ingen roll hur bra du är, det blir hästar framför och så vidare, så att, ja, jag gillar verkligen nummer 12, så garderar man på bortom favoriten så tycker jag absolut att den är, ja, den är väl andra handare nu till och med. Men den är väldigt tidig. Ja, precis. Grejen med den är ju att han har gjort väldigt många lopp i ledningen. 13 gånger har han faktiskt gått i spets utav de här 22 starterna. Så att det är ju missgynnsamt med bakspår såklart, men den ska kunna gå bra bakifrån med den, och nästan alltså, en miljon på kontot om ett tufft hela tiden, så att det är klart att den duger. Men det är lite där, alltså, om du, alltså du, är du startsnabb så är du i regel ganska speedy också. Alltså, du brukar ju som sitta ihop, så att om du inte slösar speeden i början, då kan du alltid slösa den i slutet. Man anmäler du till ett spårtrappelopp som är stängt på 1,3 miljoner och nästan en miljon, så tror jag du får räkna med att du inte får något framspår, så att. Nej, så är det ju med. Nej, så är det ju med. En som däremot inte drar alls mycket sträck är 8 Denali Dock. Ja, det är vi väl lite förvånade över att det inte är mer sträck på Denali Dock helt enkelt. Tycker väl att den ska stå väldigt bra inne i det här loppet, och ja, varför ska den inte kunna vinna? Nej, nu kommer Svedberg. Nu börjar formen på hästarna. Så nu jävlar. Jag tror det med, och sen så tycker jag väl att Simon Helm har höjt sig ytterligare i år, och ja, det ser man ju på statistiken med. Han vinner ju faktiskt 16% av loppen han kör, och han kör ju inte alls bara den här typen av lärlingslopp, utan han kör ju ibland mot kuskeliten så att säga också, så att bara på det är det ju nästan. Jag vet inte, jag är väl inte alltid superimponerad av Marcus B. Svedberg som kusk. Han är jätteduktig tränare och så. Jag tycker inte att det blir ett så stort minus när han sätter upp Simon Helm. 3 under 4% på den är väl jätteintressant. Ja, det är ju det där, men han måste ju ladda framåt. Det är ju spåret. Alltså spår 8, det kan ju bli väldigt häxigt i en svår trapp. Men 4, som du säger, 4%, alltså det är ju väldigt, väldigt intressant.
Ja, skulle vi få någon invändig strykning. Det känns väl ändå som att några av de här kan vara nöjda med att försöka komma ner på innerspår. Nu är det ju inte alltid så i lärlingsloppen. En del tror jag att de har häst att åka med ändå och sitter kvar där ute i spåren. Men man kan, istället kan man kanske få lite fler gunga på hästarna om de laddas för hårt och sådär. Så att det finns väl absolut chans att den kan komma ner vettigt i banan ändå. Fast det är det spåret det är, så att säga. Ja, vi har väl en till duktig lärling här i det här loppet som vi gillar. Ja, du menar Vilma? Jajamän. Mm. Jo, jag gillar Vilma i alla lopp, vill jag säga. Men jag tycker hon kör jävligt vårdat. Men här kör hon ju en häst som för vissa har varit ute i stenhårda lopp hela tiden. Men det är ju en seger på 29 starter, det är väl... Det är väl svårt kanske att begära seger. Då gillar jag 6 Tug of War lite bättre i sådana fall faktiskt. Tycker det är lite intressant, men nu när man vet att Untersteiner har toppat hästarna lite inför sprintmasterhelgen och så kommer de ut på Storchampionatet. De brukar gå bra även på Storchampionatet, han Untersteiner stall. Så att kan vara lite intressant om man vill leta skräll. Ja, absolut. Av de lite betrodda, vi har ju någon på 11% från spår 15, och det är ju ett spår man liksom man kan hålla lite utkik, att de kan, det kan, man kan få väldigt bra hästar från de där spåren, men den här tycker jag väl borde få svårt från det läget, va? Mm. Och det, jag vet, jag är som inte alls fastnar för den här. Jag tror det blir väldigt svårt. Det är inte här en lite Är inte 15 lite köra i ledningen häst? Alltså verkligen utpräglat. Jag ska sitta i ledningen om det ska bli någonting. Eller är jag ute och cykla? Han är allra bäst i spets såklart. Men har ju vunnit 7 lopp i spets och 5 lopp bakifrån. Så att ja, det är klart. Går väl bakifrån också. Men det är väl mer just 11% från det läget känns ju. Känns ju ganska så tufft. Men absolut tänkbar om man sträcker vidare. Men alltså är det inte mer en vinterhäst eller? Jag vet inte. Jo, men det är ju så att den har ju gått väldigt mycket med skor. När man ryckte skorna lite förra sommaren. Ja, men då fick man några riktigt snabba så tider på kort distans och så vidare. Men sen så har det varit skor på hela tiden här, och det är ju det som är lite... men hade vi fått ett skoryck och ett bättre läge, men nu är det som vi pratade om, spårtrappa. Så man visste väl att man skulle få bricka 15 här, så att säga. Och det blir kanske för tufft. Ja, men det är alltså det, så här är det ju också. Det här loppet, om man vill så kan man ju faktiskt sträcka på riktigt rejält. Det är en spårtrappa och ett lärlingslopp. Det kan bli, det är väldigt svårt att förutsäga ett visst loppscenario. För det är ju som du säger, Per, de brukar ju, en del de gillar ju gasa här. Och visar ja, visst. Så att det är vad som helst kan hända här. Så att, det var inte jag som sa det. Var det inte du? Var det? Vad säger vi om Gocciadoros häst då? 14 satt en Maserati, den drar ju ändå lite streck, och det är klart, det är ju alltid intressant när det är Gocciadoro. Ja, men det var väl här, den har tjänat en del pengar i Montelopp nu på slutet, va? Så att det är väl lite det vi är lite oroliga för, att den trivs lite bättre för sadel, va? Men det är klart att innan det, så när den kom till Gocciadoro, så gjorde den, så vann den även för Sulky nere i Italien då och sådär, men hade också ett par galopp. Där han säger att den ska vara okomplicerad och sådär, och att det ska inte vara några problem med lärlingslopp för den, men där är vi, vet vi inte riktigt. Det är klart, ett lopp i kroppen. Ja, men jag tycker det är Europas bästa sexåring i alla fall. Nej, men jag tycker det är lite märkligt att Gocciadoro kommer hit med en häst och så sätter han den för sadel. Han har inte ens provat sulky. Alltså varför tar han det beslutet? Ja, men han gick ju sulky lite då när han kom med hans träning förra våren, va? Eller förra vintern egentligen. Det kan ju vara så här också att man testar
att man testar sadeln för att man för ägarna kanske ville den någonting och så var den så bra där för Adolfsson och då, ja, ja, då fortsatte man med monterstarter. Jo, då fortsatte man att matcha. Så. Någon häst där, Nio Nejlem, har väl, ja men Åke Lindblom gillar ju sina hästar såklart, men där har vi ju att man inte har kört så mycket barfota med den, och man gjorde det ju från sport 12 då i en final och då var det ju för tufft, och sen gången efter blev det ju galopp där och sen har den stått över lite och så gjorde den comeback sist, så nu kommer den med ett lopp i kroppen och man rycker skorna. Det är klart att det är ju ett sånt där lite smygläge, man kan gå med på innerspår här och spricker det upp, så skulle väl den kunna skrälla. Jo, men han ryckte ju skorna på den bara för att det var hemmaplan där. Men vi tar med i podden då? Jo, vi hade ju med han i podden och han var ju lite sådär, ja, sport 12, men den här, han var ju lite uppåt så, och då mötte han ju hästar som Winterburn, It's Pepper Time och de här Esposito och dem, så att ja. Det är ju lite skillnad på motstånd nu, så att absolut. Absolut, han var väldigt uppåt, så det är klart det är intressant med barfota runt om igen. Ja, så mycket enklare emot om man säger mot vad han har matchats i sådana lopp, så att man får under 2% där. Det är väl lite intressant såklart. Sträcka på. Absolut. Men Manfred börjar med 4 streck till att börja med då. Det är 1, 5, 8 och 12. Och så hoppar vi till 5:e avdelningen idag. Och då är vi framme vid denna veckas silverdivision. Och favorit just nu är ju då 4 Lozano Di Quattro. Ja, precis. Och det är väl rätt favorit. Men lite för hög procent. Och ibland en lite för passiv körsvän, va, kan man väl sammanfatta det. Ser han att det inte blir, att han inte bara blir släppt i spets, så är det ju möjligt att han kryper ner i ryggledan lika gärna, och då kan han ju sitta i säcken. Ja, men lite så, men förmodligen kör han väl offensivt och då kanske han bara är bäst. Men nej, men som sagt, han kan göra bort sig lite också, och jag är väl inne på att det är streck i överkant när den närmar sig 60%, den är 57 när vi spelar in här. Grejen med den här hästen är att man fortfarande nu på sommaren kör med skor runt om hela tiden och man gör liksom ingenting. Då kanske det blir så att man inte alltid hinner med. Men, ja. Ja, jag tycker det, alltså, jag älskar ju den här hästen, fast jag hatar den ungefär. Ja, men, men alltså det jag såg ju alla översett senaste loppet, och det ser ju onekligen bra ut. När han plockar ner Ready More, eller vad heter den? Ready Tonight, ja. Ready Tonight. Ja. Från döden, så han som Tobbe som bara måttar in den och vinner med minsta möjliga, ser ju totalt okörd ut i mål på 9-9. Så att, och det har man ju som med sig. Bara med en sån prestation så känns det som att han bara ska pissvinna det här loppet. Men samtidigt har man ju, man har några lopp innanför näthinnan där han har krypit ner i rygg på ledan och fastnat där. Och, ja. Ja, och sen såg vi ju det då, va, på liksom nummer 3 Triton, är att men man var ju tveksam för 2 start sedan om han skulle kunna hålla upp innerspåret på Färjestad, som är lite besvärligt, men det var ju väldigt väldigt startsnabbt, och nu är det ju åter det här då, va, med bike och barfota runt om. Han körde verkligen inget förra veckan för att han hade planer på det här loppet. Starta vecka, spara hovarna där och köra vanlig vagn. Nu blir det maxat här, och då är det väl upplagt för att han vill köra i spets med Triton om han kommer dit. Men det är faktiskt inte säkert att han tar sig förbi 2 Catherine L sida här, och det är, vad heter det, ett stor då som går ut i silverdivisionen. Nu är det ju såklart tufft emot, men
hon var väldigt bra sist och ja, det blev lite konstigt väder där som ställde till det för henne. De hade nog aldrig tagit de där längderna till slut på henne, Carity och Nova Mayron, om det hade varit en fortsatt fin sommarbana. Nu var det ju så att de knappt såg vart de körde där på slutet, och Per Lennartsson som vann loppet trodde ju att mållinjen var mycket tidigare och att han bara blev trea med Carity till exempel. Så lite så illa var det, och sen så sköt de på starten efter istället. De borde väl nästan ha blåst av och väntat över det skyfallet redan det loppet, va? För det började regna precis i början när de släppte bilen här, va? Mm. Nej, den stod ju för en riktigt bra prestation, får vi säga. 2%, alltså det är klart att det är svårt att vinna mot en sån som Lozano de Quattro, men 2% känns ju extremt borttappat. Ja, det är jättesjukt, för hon kommer säkert att duga mot Hingstar och Valacker i den här klassen också, och som du säger, och den är startsnabb med och alltihop, så jag tror. Men det kanske är här han vinner Fleming då, så jag kan spika Misselhip. Ja, precis. Grumbaskini som kommer där från vad heter han, Bo Westergårds stall, och man fick ju som sagt svångstryka där en start innan vad heter det, de föregående starten här, så att det var inget fel på hästen vid den strykningen, utan det var att han stod kvar i fel stall, vad jag förstod, och sen har den ju varit bra. Vann ju direkt i debuten för Flemming Jensen då, och sen kom den ut från ett besvärligt läge i en spårtrappa. Jag tycker väl att den borde ha varit lite bättre än femma i det loppet om man skulle få riktigt toppbetyg, men det blev ändå, när man tittar om loppet, så blev det ganska så tufft för den och gå fram där som den gjorde och så vidare. Nu blir det lite skillnad när den är singelprocentare och kan gå lite i ryggar där. Lär du då? Ja, står vi över nu, va? Igen? Ja, det är han samma rekord som Lozano. Ja. Jo, precis, men det blir lite tufft med spår utanför alla de här fyra bra hästarna för klassen då, va? Istället garderar vi vidare, så vill jag nog sträcka ett par stycken från bakspår istället. Vi har ju 9 Henke Penke Pinkman som är väl andrahandare just nu på 11%. Ja, det är sjukt bara det, att man 10,6% och så är man tvåa på sträcken liksom. Så det säger ju lite om loppet, att man får rejält rens bara favoriten sviker här. Och Hanky Panky Pinkman har ju faktiskt matchats en del mot tufft motstånd och stod ju riktigt illa till på kort distans sist. Nu är det ju nästan lika illa, men det är mycket bättre här att ha spår 9 och på rygg då på startsnabb i andra spår och ett jättelångt upplopp. Ja, det är Örjan från bakspår, och där framme har du Flemming, Fredrik och Esposito, Mats Gunnarsson och Tobias J. Gustafsson, så att om det är någon som kan lura byxorna av dem så är det ju faktiskt Örjan. Ja, precis. Och sen som du sa tidigare, har man startsnabb häst så har de speed också. Då kommer vi till 11 Mulberry som vann från ledningen på Halmstad sist och var riktigt bra och visat uppåtform på slutet och framförallt höjning då på skorycken runt om där. Och det är väl jättekonstigt att den är under 5% här. Kan den få komma ner liksom i rygg på en sån häst som Henke Panky Pink, men att få draghjälp av någon här och det blir lite tryck på loppet och körning och så vidare. Under 5% på Mulberry är ju fruktansvärt lågt, och då har vi åter, som du säger, är en duktig kusk mot lite mer tveksamma körsvänner på dem från 1-4 där då, va? Nej, alltså jag tycker det är lite, det är som ni säger, men alltså just Lozano de Quattro, jag tycker ju det är en jävligt bra häst, och
Men just 57% känns lite mycket i ett lopp som där det kan häxa. Men det är kort distans, blir du hängande, dödens, då är det inte alls säkert att det är inte lätt att vinna. Då ska det vara en jävligt, jävligt bra häst, för de kommer att springa en ganska fin tid här. Mm. Ett annat jättestort kuskplus har vi ju med på 8 Kong Dudal. Nu blir det väl kanske svårt för den, och den är väl bra när den är med där framme, spår 8. Men med upp på den, det är väl lite småintressant i alla fall, om man ska snacka om det med bra kuskar mot lite mindre rutinerade där framme då, eller vad man ska säga. Ja, jag menar, den här hästen, Kong Dupalm, har ju ändå mött väldigt bra årgångshästar i loppen den har gjort, så att det är ingen duvung. 1% är väldigt intressant, men det är ju spår 8. Men Mad kanske kan väga upp det, om man så säger. Ja, precis. Ja. Mm. Alltså, han har ju, det är inte alltid han har laddat heller med Lozano de Quattro. Jag vet ju det loppet han torskade till, var det när han stod 1-14 där. På Mantorp, ja. då var ju han, nu det är klart att Sorbet fick ju spets och så taktade han ju ur där i sista sväng, så det var inte konstigt att han, men det är det jag menar, det händer så konstiga grejer ibland när han kör, Tobias. Ja, precis, och Sorbet ska vi säga är 13 år och ja, den tar stryk av 13-åring då. Jo, men hade han inte tappat travet där på bort långsidan, så hade han ju vunnit. Men jag menar just ibland så det är som ni säger, ibland har han gått ner i rygg och suttit kvar, och jag vet inte, alltså det har varit lite konstiga sådana. Om den här kommer till spets, då förlorar ju inte den, det fattar ju vi också. Men ja, det har hänt lite konstiga saker som sagt, så att ja, 57%, och den kommer säkert fortsätta stiga, den kommer nog trenda uppåt, det tror jag. Så att ja, vi garderar, va? Precis. Ja. 1, 2, 3, 4, 9 och 11 då. Och så hoppar vi till sjätte avdelningen. Det är bronsdivisionen, 2140 meter voltstart. Den här avdelningen har legat som första V75, vet jag, många år. Och kortloppet som sjätte här. Men nu har man bytt till i år, och favorit hittar vi från innerspår. Det är ett Spartacus. Ja, jag tycker att det är en riktigt stark favorit här, och det blev ju massor med det var väl den här, det blev lite fel på sist, va, att man den bröt en vad heter det, ena skalmen gick av faktiskt, va, och det blev lite fördröjd start där. Det var väl på Spartacus, va? Jajamän, jag tror det. De fick byta barn. Ja, precis. Eller bytte en skalm i alla fall, tror jag. Ja. Men vilket fall som helst, så var det ju lite som satte ner ändå, såklart. Och gjorde ändå en toppinsats, får man väl säga. Och åker bara dit i sista steget mot Denkos Galliano då, som fick lyfta med på innerspår där, fick ett perfekt lopp på typ tredje, fjärde inner och klockrena luckor och så vidare, va. Det var en riktigt bra insats av Spartacus, och här är det ju bästa spåret i volten, och den har ju värsta motbudet från spår 6 då i volten, och då tror jag nog att Jeppsson som leder volten ska kunna ta ledningen här, och sitter nog där hela vägen in i mål, för då blir det ju lite omvända positioner här. 6 Great Time Trot vet jag att du gillar, Daniel, men han kunde ju verkligen fånga upp Spartacus sist i spetsstriden tack vare spår invändigt där, men ändå hade han ju inget att sätta emot till slut där, får man väl säga. Sen skyllde Stenström med tränaren då, var på att det var musik på banan, och då stod de i ett stall som var tydligen nära någon av högtalarna, så att han tycker att hästen stressade upp sig. Jag tycker det låter som lite konstiga ursäkter, och då finns det... Så du...
Så du gör helt enkelt så att du spikar Spartacus, tar med dig bergsprängaren och går ner stallbacken. Ja, precis. Vi får ställa. Nej, men det är ju en stor helg igen då. Det är mycket på stallbacken den här helgen med både liksom lite öltält och allt möjligt, va? Och alla tränare har grejer, va? Det är klart att det kanske är fördel att vara på hemmaplan då för hästen, men ändå då, är du färdig snart? Ja, men är den så nervös nere på Halmstad så kan den ju lika gärna vara så nervös jag med då. Jag tycker att Great Time Trot nummer 6 är en riktigt, riktigt bra häst, och någonting var fel sist, för så där dålig ska den inte vara från ledningen. Och Här har vi en duell. Vi får väl se vem som är moloken efter till nästa podd. Men alltså jag tror sexan är så jävla mycket bättre än ettan faktiskt. Så att jag tror att sexan vinner. Men som sagt, det är Manfreds system vi gör. Så ja, måste vi lyssna på. Japsson i voltstart och innerspår. Ja, men Olsson är ju för fan ingen duvunge. Nej, men jag tror... Men Japsson, han kan ju ta ledningen med en trebent kossa från innerspår. Ja, jag vet. Ja, och sen... Ja, men just det. Jag menar, som Great Tank Trott, när han förlorade mot vad heter den, Gopens? Vad fan heter den? Ja, det står still här med. Mm. Nej, det var tidigare i våras där på Roma. Det var Joint Chief. Precis, när han förlorade mot den så, alltså, då är den ju heroisk. Och Gopen ger ju Joint Chief en perfekt resa och spurtar ju förbi på upploppet. Så att, jag sjukt imponerad på hästen. Fast, jo, det är klart. Det var ju jättebra att vara tvåa då med. Men det är ju samma läge. Det var samma läge. Då hade vi väl också någon... Nej, men då trodde jag ju Joint Chief skulle kunna vinna. Och grejen var ju... Då satt ju Goop bara och tittade bakåt och körde först i tredje spår där. Och visst, Great Time Trot höll jättebra i dödens den gången. Men det var ju lite bortkörning med av Ulf Olsson. Nu tror jag inte han hade stått emot Joint Chief ändå den gången. Han var inte bättre än Joint Chief då. Han var inte bättre än Spartacus sist när han fick det bättre loppet. Och bägge var ju påverkade. Man måste väl ändå säga att Spartacus var ju den som fick den sämre uppladdningen inför det loppet. När liksom Jeppson får hoppa av i provstarten och gå och leda hästen. Den går och drar runt sulken på en skalm och så vidare och får stå där i smedjan. Det är väl klart att Spartacus fick den sämre uppladdningen i förra starten. Ja, men det var ändå bättre. Det kan vara så att de spelar Håkan Hellström eller något för Great Time Trot, och då förstår jag om han nu spelar det. Men ni har varit sin här, så att då får jag vara jävlens advokat och säga att jag gillar tre Sandokan och David Persson. Tyckte den var riktigt bra vid segern näst senast här och var bra senast som två också. Så att jag håller med Manfred om att Spartacus är första strecket och att det är en tänkbar spik. Men vill man ha en rolig outsider så tror jag att Sandokan kan komma ner i rygg på Spartacus och få ryggledaren återigen här. Och då tror jag att den absolut ska gälla. Ja, jätteintressant häst. Står kanonbra inne i klassen och har visat formintryck två starter i rad nu då, så att det är verkligen på väg uppåt, och det är klart att man går in för det på hemmaplan och maxar det som går. Jag tycker det är ett jävligt intressant lopp där. Det är många bra hästar ändå som inte kanske drar så mycket sträck. Jag menar, Always a Pleasure är ingen dum häst. Jim Baranzo, nu är det ju spår 5 i volten, så det kommer ju kanske ställa till det. Det är väl inte så troligt att det kan strula för den, men den är ändå jättebra, 3% bara. Ja. 7 Edelweiss då, som får lite kuskplus här, men med upp drar 15% i och för sig, så att det är väl lite i överkant, va? Nej, men det är ju, ja, precis, men det är ju en bra häst det också, så att man är ju inte på något sätt stensäker om man tar 1 eller 6, men som sagt, nummer 9 hashtag Simoni står ju helt fel inne, eller inte helt fel, men det står ju ganska dåligt inne, men det är ju också en hyfsad häst till 1%.
Ja. Det kanske är här Flemming vinner. Det kanske är här Flemming vinner, ja precis. Den har faktiskt varit ut. Den har ju faktiskt vunnit på V75 här i vad heter det, på Jägersro där. Ja, den var ju riktigt bra den starten. Ja, det var den ju. Den var ruggigt bra, men det var... Make it a Sherman var vi ju... Ja, var vi inte helt... Men den tyckte jag underpresterade sist. Visserligen sport 12 kort distans, jättesvårt att komma till, men jag tyckte inte det var något riktigt. Jag tyckte han fick ett ganska bra lopp ändå och var inte riktigt det där klippet i steget tyckte jag. Nej, det kan väl ha satt sig i benen det lopp, när han låg på så hårt i ledningen på Färjestad, klappa igenom totalt. Det kanske var lite tajt att gå ut 2 veckor efter då. Nu då kanske vecka igen. Ja, precis. Nu blir det vecka istället. Så att, ja, men det kanske är lite tufft. Men det är ju klart att det är bättre med sport 12 i voltstart än sport 12 med bilstart. Och 3% är lågt. Så att det är många här som... Det är väldigt öppet bakom favoritduorna. Mm. Vi spikar i ett Spartacus och har en avdelning kvar att avverka. Tiden börjar springa iväg här, så att vi... hoppar till sjunde avdelningen. Det är 2140 meter klass 1 bakom bilen. Favorit just nu är nummer 10, Zaire Heldia och Per-Olof Mittfjeld. Ja, där var man väl inne på att den inte var som bäst sist och det kunde vi väl se, men den vann ändå loppet. Gången innan var den ute i en stenhård V75-final under Elitloppshelgen och fick med sig en fjärde plats där. Nej, men det här är nog, den här ska vara bättre än sist, säger man i formen och står ju väldigt bra inne i klassen. Så att det är klart att även om den är startsnabb och sådär, så är ju givetvis bakspåret inte att föredra sådär, men det är en bra häst för klassen och ja, kan nog vara favorit trots läget. Ja, jag vet, alltså jag har ju sett de här senaste starten, jag är inte så där superimponerad på den Desire heller. Jag håller med om att den kanske ska vara favorit, men jag tycker det finns betydligt intressantare hästar. Ja, till exempel nummer 8, Delon Griff. Nu är ju spår 8 jättedåligt, men alltså barfota runt om. Känns som att Jeppson väljer den före nummer 4, Dels Tore. Och det måste ju vara positivt, i och med att han brukar köra åt Martinsson. Så, ja, precis. Och, det gömmer sig nog en jävligt bra häst i den här. Ja, de höll på att prova sig fram lite där under våren och tyckte väl till de där starterna när den ändå blev nolla, va? Så tyckte man ändå att man hade hittat allt bättre på den då, va? I träning och så, trodde den skulle vara bra båda gångerna. Nu går den ju ut, kommer den ju ut då i ny regi och då får man skoryck och amerikansk vagn direkt, så det blir påställt direkt, va? Och så är nog procenten lite i underkant, bara tack vare att man har spår 8 och den inte har startat på länge. Men skulle den här komma bra på det, så den är nog jättebra för klassen, precis som du säger. Det är en fin häst där. Dats Tore nämnde vi, den drar ju också lite streck, står ju perfekt inne, mad upp, så jag förstår. Ja, och kanske till och med kan köra sig till spets här, va? Visst, det kan väl öppna snabbt också, men där tycker jag väl att där har vi en, visst den har höjt sig nu på slutet då i sin nya regi, va? Men den har ändå bara tjänat totalt 320 000 på 54 starter, som står ju hårt inne i klassen ändå. Kan bli tufft. Dats Tore står som du sa mycket bättre inne och borde kunna kanske köra sig till ledningen här. En intressant skräll här framme från perfekt startspår är ju 5D Godfather som bara spelar på 6%. Inte jättemånga starter har han gått i amerikansk vagn, men han har ändå vunnit ett par av dem lopp. 2 av 4, va? Och den här har ju matchats mot kulttoppar som 3- och 4-åring, så att den här duger nog riktigt bra i klass 1, va? Precis, och så Svedberg som vi pratar om, eller som jag pratar om, formen på väg uppåt. Nu händer det grejer. Vad säger du om ettan då? Sia McCallan, den drar ju också mycket streck.
Ettan, ja. Jo, vi pratade lite om när jag tycker den står lite, lite hårt inne, va, i klassen och så. Det visst är ett bra startspår och så vidare, men ja, jag tror den väger lite lätt här, och till 10% då tar jag gärna bort den för plats för andra. Ja, det kanske är här Flemming vinner då. Ja, nej, men ska man sträcka på ordentligt så är väl ettan Sio McAllen lite intressant ändå, just på att det är första gången med norskt huvudlag i regin då, va, och lite sådär, och att det kan bli ryggledan, men jag tror att han får svårt om han ska köra i spets. 3 Galliano Peak som du säger, Per, där står ju också ruggigt bra inne på pengarna. Det kan väl vara lite intressant. Det som ligger än i fatet är väl att man inte har startat i år än, så att det är väldigt långt uppehåll här. Man säger att den tränar bra och så vidare, men det är ju verkligen svårbedömt, även om den har gjort bra starter direkt efter långt uppehåll tidigare, va? Så att det är lite lurigt, men han var ju ändå 4 från spår 12 senast i klass 1 där, så att nu, bättre spår den här gången. Jag vill höja lite maningens flagg, nummer 11 Micke Sting. Står bra in i loppet och tycker att den har haft lite så här krångliga spår överlag, men tycker den levererar i stort sett varje gång och kan vara en lite rolig jättesusare i sista avdelningen om man vill gardera lite bredare. Ja, absolut. Den var ju ute i ett sånt där Margareta-lopp sist och då var det ju riktigt, då var det ju, såg det ju bra ut, va, med amerikansk vagn för första gången och barfota fram. Lite skoryk har han ju haft tidigare, men det var första gången bike, och Claes Sjöström brukar ju få bra effekt på den vagnen, så att det är klart att det är intressant med fortsatt det. Ja, då har vi fått ihop en kupong som är lite större än brukligt då, men vi sammanfattar. Det är då spik, första avdelningen på 4 Dilva Jet, Alessandro Gocciadoro. Andra avdelningen sträcker vi hästarna 4, 6, 9, 10. Tredje avdelningen då sträcker vi hästarna 1, 5, 6, 9, 10, 12. Fjärde avdelningen hästarna 1, 5, 8, 12. Femte avdelningen hästarna 1, 2, 3, 4, 9, 11. Sen har vi då, aha, fick jag böta också. Ursäkta. Hästarna 1, 2, 3, 4, 9, 11 i femte avdelningen. Avdelning 6 då spikar vi nummer 1 Spartacus. Och så avslutar vi då med hästarna 4, 5, 8, 9 och 10. Då landar vi på 2304 rader och 1152 kronor, vilket då gör att du kan ju lägga till då en häst i det sjätte eller en häst någonstans där du har 4. Ja, inte i sjätte utan någonstans där vi har 6 hästar och någonstans där vi har 4. Han blev lite ställd av den där telefonen, tror jag. Ja, jag var tvungen att försöka stänga av den. Nej, men ett par hästar till nu får vi med. Så att om ni tycker att systemet ser intressant ut, så har ni andelar då inne på trav.se under andelsfliken. Och vi lägger även ut allting inne på Facebook, trav.se och Sverige spelar. Sen har vi en liten nyhet också som jag tänkte, ni som har hängt kvar, betyder ju att ni är intresserade av den här podden, och då ska vi lägga till ett litet segment här efter Storskärmnadshelgen där vi tänkte ha med ett kort klipp på veckans tittare. Så är du intresserad av att medverka i någon minut eller två så där, och bara liksom lämna något tips inför omgången och vad du tycker om trav och så vidare, lite sådär 5 snabba frågor. Så skriv i kommentarerna nedan eller hör av er till mig på persnabla.trav.se att ni gärna skulle vilja gästmedverka en kortis där. Så ska vi ha med den rutan, tänkte jag, framöver. Ja, jag fick själv förra veckan för vi inte hade någon kattens pyjamas, så det är väl lika bra att vi river av den med innan vi slutar då. Kattens pyjamas är ju då, vilken häst tycker ni passar som
kattens pyjamas i omgången. Det vill säga, det behöver inte vara en skräll. Det kan vara en procentvärd spik eller någonting liknande. Någonting som passar väldigt bra helt enkelt. Så vi börjar väl med Daniel då. Ja, jag vill den här veckan lyfta en rejäl skräll i nummer 9 SIP i gulddivisionen, avdelning 3, som ja. Veckans katter i pyjamas. Kattens pyjamas. Kattens pyjamas. Mm. Manfred, har du något? Ja, men i andra avdelningen mot en stor favorit där så är jag inne på att Sex My Star Is Born ska kunna prestera bra i spets eller ryggledan nu när det blir amerikansk vagn och barfota runt om där. Mm. Mm. Och jag säger väl då att passa Flemming. Är väl passande antagligen då. Men min kattens pyjamas blir nummer 3, Sandukan i 6:e avdelningen. Bra! Då laddar vi in för helgen och så önskar vi alla lycka till med spelet. Får jättegärna kommentera även denna veckan era bästa drag och så vidare. Det hjälper algoritmen och uppskattas. Så att lycka till med spelet i helgen och så hörs vi igen till nästa vecka. Ha det bra! Tumme upp!